Så, jag har gjort så här nu med, i mitt hus att jag har lagt in room tags. De läser upp dels vad det är för ett rum. Jag kan skriva in direkt här. Badrum. Så. Och jag har en aria. Jag har ett golvmaterial. Sådär. Rummet, jag kan skriva in vilket nummer det ska börja på. Och 101, det kan jag kan inte ha det på två ställen. Men första rummet i ett hus, det är alltid 101 på plan 1. Och på andra våningen så är det första rummet 201, va? Så här är våning 1 och så är det rum nummer 1. Eller i det här fallet nummer 4 då. På nästa våning så blir det 201 och så vidare. Det är så vi delar in det. Det här är som sagt en familj också. Och klickar jag på den här så står det Edit Family här uppe. Jag väljer nu Edit Family. Och här kan vi titta på vad jag har. Det här är alla labels som vi kallar dem. Och en label, det är någonting som läser projektets parametrar, eller familjens parametrar rättare sagt. Det första den läser, det är rumsnumret. Sen så vad det är för något rum. Till exempel om det är sovrum, eller badrum som i det här fallet. Vilken aria det har. Vilken floor finish. Floor finish finns inte med från början, så att innan vi gör någonting så kommer det se ut så här. Då tar vi, nu har vi valt Edit Family och går in i den här, då kommer det se ut på det här sättet. Jag sa att vi går till Create, där är Label. Och så kan vi lägga till Floor Finish. Det gjorde jag, alltså gick till Create, valde Label och sen kan jag klicka ut den vad jag vill här. Och här valde jag Floor Finish. Och stänger OK här. Jag behöver bara en och jag ska också ställa in den för ett storlek. Så jag markerar den här och väljer istället för 3,5, 2,5. Så. Sådär någonting va? Det ser bra ut. Nu kan vi ladda in den i projektet igen. Vi väljer Load into project och write to system version. Och då ser vi att då har vi med det här materialet också. Samma sak är det med lite för fönstret här. Vi kan välja Edit Family och få den så att den kan läsa upp precis de parametrarna som vi vill. Littran, den har vad vi kallar för en leader. Den kan vi också ta bort här. Då slipper vi få den linken där också. Ändrar vi den här nu, själva ytterdörren, till en något annat, till exempel en innerdörr. Då får vi också en annan littra för att den följer med parametriskt. Och det är det som är fördelen med att jobba med på det här sättet, med intelligenta siffror och så vidare. De kommer ju uppdatera sig när vi uppdaterar familjen. Så förutsatt att vi har koll på all information, vi matar in informationen rätt, så kommer vi också få ut den rätt på ritningarna. Vi får inte några fel. Hade jag bara skrivit in den här med text, bara valt text och skrivit F, eller D, ja, PD, ja. PD15 till exempel, eller någonting sånt där. Det har inte ändrat sig. Jag ändrar den här, eller hur? Jag vill gärna ha det på det sättet så att det ändrar sig. Och där har du en garageport. TS42 heter den här. Takskjutport 4,2 meter. Och liknande för det.